Ska vi se, nu går jag bort till Leon och vi vill också veta om man sitter inne och spelar eller om man är ute, så vill man veta hur blir nyårsvädret? Är det bra tv-väder? Nej, men typiskt bra tv-väder, ja, skulle perfekt. Jag säga. Det vi vet är att det har ett lågtryck som kommer att passera. Ja. Vi vet också att det kommer att passera en varmfront. Det vi inte vet är exakt hur månprognosen kommer att vara kring tolvslaget. Men så här ser det ut just nu. Det är ju lite ja, lite molnigt här i södra Sverige och även i norra Sverige. Då. Här har vi dessutom snöfall då, när det lågtrycket passerar. Och dessutom riktigt blåsigt. Kommer antagligen blåsa storm i Norge. Mm. Inte lika mycket hos oss, men det ger en förhandsvisning om hur mycket det kommer blåsa hos oss. Mm. Inte jättekul väder helt enkelt. Det är, nej, precis. Är lite bingolottoväder för att kalla det helt enkelt. Ja, precis. Hemmaväder. Ja. Tolvslaget då? Ja, men så här kommer det se ut på tolvslaget vindmässigt. Mm. Förra korten var ju väderläget för tolvslaget. Och sen har vi fram till på nyårsdagen då. Då kommer det här området ha passerat österut, kommer ligga kvar här i de norra delarna. Men annars är det fortsatt blåsigt som gäller. Mm. Och även ja, lite luckor här och var som solen kan skina igenom. Ja. Mm. Men du, är det här typiskt nyårsväder eller hur brukar det vara? Ja, det varierar. Vi är ju i Skandinavien som får lite mildluftsattacker ibland och kallluftar ibland. Mm. Men det som sker i år är att vi har ett lågtryck som passerar och det ger förstås nederbörd. Det osäkra är var någonstans gränsen går mellan snö och regn då. Mm. Och det är vid den gränsen det kommer bli lite besvärligt i trafiken. Du Leon, kan du bara ge en liten sammanfattning? För vi pratade ju om skidvädret tidigare. Mm. Men om man struntar i skidorna och man bara tänker, liksom, du sa att det skulle blåsa rätt mycket i de här regionerna. Ja. Och det är många som kanske sitter i bilen när du är på väg och säger, hur är väglaget? Och hur påverkas det av att det blåser? Generellt så är det vinterväglag just nu. Och särskilt nu i natt så har det passerat lite regn också i delar av Mellansverige. Och när det här regnet faller på kalla vägbanan så blir det ju halt. Men sen så är det som sagt generellt vinterväglag som gäller. Så man får vara försiktig och tänka på att ha god framförhållning och även hålla avstånd. Mm. Ja, men det är bra Leon. Det kommer med ytterligare en väderprognos från din sida efter 11 nyheterna. Absolut. Eller hur? Ja.